Det var fruktansvärt kul att vinna guldklubban i Dalarna 2016. Sen dess har jag jobbat med att etablera några finska bolag i Sverige. Gått in i några nya bolag i styrelsen och som ägare. Kul är det. Det som är viktigt i både företagande och idrott och ha gemensamt, det är naturligtvis att bygga bra team och ha bra medspelare. Och det är något som jag tycker är fruktansvärt viktigt, att jobba tillsammans, att vi kompletterar varandra och dra laget framåt mot målet. För alla vill ju vinna, eller hur? Du kommer väl på Syrsedagen när vi får träffas igen? För det var länge sedan vi fick träffas sista gången, så att du är så varmt välkommen, då får vi ses. Vi ses.